På måndag är det dags för årets första Norrlandsderby mellan Gävle IF och IF Sundsvall. Frågan är, hur speciell är matchen för spelarna? Mittbacken Stefan Olander i IF Sundsvall ger sin syn på saken. Ja, men det är ju lag som är närmast oss. Det är ju som ett derby, naturligtvis. Det brukar vara mycket folk och mycket supportrar som reser till matcherna och tittar på oss, om man säger så. Så det är en kul match. Någon spelare i Gävle som du har spelat med som du känner? Ja, Micke Dahlberg är ju där. Ska vi se om det är någon annan nu. Nej, Daniel Theorin var där förut. Jag tror inte det är någon mer. Men Micke har man ju dustats med några gånger. En kille som du tycker om att möta? Ja, det är en bra kille. Han är stor och stark på plan och svår att möta. Men det är en bra kille på sidan av plan. Att det år nu är två Norrlandslag i Allsvenskan, är det någonting som gynnar regionen, tycker du? Ja, absolut. Det skapar väl ett ännu större intresse kring det och det tycker jag absolut är jättebra. Vilket är störst av de här två lagarna? Ja, svårt att säga, men jag vill ju säga att det är vi. Vet inte vilka som har varit historiskt sett mest i Allsvenskan och så, eller vad man ska mäta med störst, men jag säger väl att vi är det. Den senaste matchen med de här lagen emellan var en kvalmatch i snöstorm. Vad minns du från den matchen? Jag var inte med, jag såg den på tvn. Och nej, Gävle var väl starkaste laget i de två matcherna, det är väl det jag kommer ihåg. Vad tror du om matchbilden i den här matchen nu då på måndag här? Ja, det är svårt att säga, men det brukar vara tuffa matcher mot Gävle. De är väldigt disciplinerade i sitt spel och tydliga i sitt spel och brukar vara svår att lirka upp om man säger så. Men vi ska göra allt för att lyckas med det naturligtvis. Sedan Gävle tog steget upp 2005 har lagen mötts fyra gånger i Allsvenskan och GIF har endast lyckats ta en poäng av Pelle Olssons mannar. Vilka svagheter kan då GIF Sundsvall utnyttja hos Gävle den här gången? Ja, jag kan inte komma på något på rak arm så här. De är väldigt disciplinerade och gör det de gör, sitt försvarsspel på ett väldigt bra sätt. Och det gäller att ha ett bra passningstempo, ett bra fart i bollen för att kunna liksom komma åt bra ytor hos dem. Kan man träna inför matchen på något sätt så att man hittar nycklar inför en sån här match? Ja, så kan man göra inför varje match. Vi har inte... Det är några dagar kvar nu då, men vi kommer ju träna mera på specifikt inför den här matchen. Vi pratade om att du tyckte att giffarna var lite större kanske än Gävle, eller hoppades det i alla fall. Men vilket lag är det som har rätten att kalla sig giff enligt dig? Ja, det är vi naturligtvis. Det känns... de lär väl säga dem naturligtvis, men det är vi som är giff. Till sist då, hur går det i matchen? Vilka vinner? Vi vill ju absolut vinna, så det är vi som vinner. Like,